Örebro Hockey Play presenteras av Oleris. Ja, Dick Axelsson. Första passen på is idag med laget. Hur är känslan i gruppen? Ja, men det känns bra. Det är många äh, taggade och äh, några nya spelare där som äh, går ut och tar för sig lite. Så det har äh, varit två väldigt äh, bra men tunga pass. Att, äh, nu är det igång. Härligt. Stort intresse. Det ryktas bli fullsatt på torsdag. Hur mycket betyder det? Nej, men det är otroligt kul. Uh, att Det är en sån kul hockeystad och folk kommer och vi se landslaget och spela. Så det uh, uppskattas väldigt mycket att det kommer så mycket folk. Finland står för motståndet på torsdag. Vad har du för tankar kring den matchen? Uh, nej, men det är väl som vilken match som helst. Liksom. Det, det är landslag och det är alla bra spelare. Så att, uh, Det ska bli otroligt kul att uh, möta Finland framför allt. Så att, uh, det, det är bara att gnugga igång. Stort tack, lycka till! Tack.